Jag gör en video då och testa. Så här har vi tätortsavgränsningen. Vad jag kör då, då kör jag alltså en Mac OS. Jahoi. Så vad jag har. Och sen så kör jag då också, kan man väl säga det, om. Jag kör den versionen. Och då så testar vi då att köra, nu ska vi se vilken länk det var. Där. Så då kör vi på den länken. Och då om jag klickar på den här, boom. Så blir det alltså den länken som körs. Och så blir den här videon då. Och det händer ju liksom ingenting, va? Då vi testar det och sen så kör vi över den till Firefox här. Buff. Nej, men det här är också sista versionen, va? Så det är, ja, jag vet inte. Och jag tror inte det funkar. Jag kollar sig till att kolla med andra människor vad de säger. Så det blir mitt svar. Puff.